Klaar. Waarvoor de idioot? Hé, hey, dit doet toch een beetje met je tulp, deze haar. Nou, nee, bro. Is zo? Hey, NMC. De Moussaïen vlog nummer 5 of 6. Je weet het, die was langer zijn. Men... Ja, men... Verloot mij, je was op semester in Dubai. Kwala, je riekt de broer niet dan. Vad filmen du mannen? Filma här, ja. Jag saknar er. Och det är Nikola som filmar nu. Zooma inte. Hur visste du? Jag vet exakt vad du gör. Ja. Kanske imorgon vi ska göra en ny sån challenge. Tavling. Vi ska göra en ägg. Det blir ägg challenge. Ja, sånt krig med ägg. Vi ska se om vi ska göra det imorgon eller nästa vecka. Ja, vi ska svara på era kommentarer. See ya.